Djuren förbereder sig för vintern. Vart tar smådjuren vägen på hösten? Smådjuren i skogen märker att vintern är på väg långt innan vi märker det. Dagen blir kortare och temperaturen sjunker. Ner vid marken mellan mossa och blad kan man ändå hitta ett vimmel av aktiva insekter och spindlar. Maskarna övervintrar hoprullade långt ner i jorden dit frosten inte når. De ligger i kölddvala. Bygg ett maskarium. Gör olika skikt av jord och sand. Maskarna kommer sen att blanda om de olika lagren. Sen tar du in några daggmaskar och lägger på jorden och matar dem med några gula löv. Någon gång kan du lägga på ett litet äppelskrutt också, men se till att inte maten möglar. Håll löven fuktiga genom att regna lite med blomsprutan ibland. Lägg över en mörk duk, för maskarna vill ha det mörkt och lever i sina gångar under jorden och de har inga ögon. När du sedan lyfter på duken, då kommer du att se maskgångarna. Jag som gjorde den här lilla filmen heter Kerstin Riedel, Naturspanarna. Tack för att du tittade. Hej då!